tiga misibu, misi tiga dekat tiga wah, tiga kena sampai ke dewa nambui, ida bui, ididus. Jadi weh.
Gustav, va? Hein? Hein? Oh! Abba!
bichinha. Guicha. Anyway. Angkat papi. Uma construção. Har du lyft grejer, trappor, Vad? möbler? Nej. Trappor, det är väldigt starkt. Det är starkt. Dricker jag vad det är?